God morgon allesammans! Idag så händer massa grejer, eller massa roliga grejer. Först så ska jag nu om någon timme, inte stan, det är Sundbyberg, men det är typ stan, och ta ut min tandställning. Jag vet inte om ni vet att jag har haft tandställning, men jag har haft det i typ 1,5 år. Jag postar inte så mycket bilder där jag ler och sånt där, men nu på videorna borde ni ha sett att jag har tandställning. I alla fall, så jag ska dit först, sen ska jag till vanliga tandläkaren efter det, och sen ska jag möta upp gänget från YouTube Bootcamp. Eller vi ska till Googles huvudkontor där vi var förra gången och ha någonting. Jag vet inte vad vi ska göra riktigt. Och ja, så nu ska jag fixa lite frukost och sådär. Lilla Jakob sitter här och käkar. Tjena, kör vi. We're Emma. On the go. Hej, idag jag heter Jakob. Idag ska jag äta ägg. Ja, så ni får hänga med idag. Hallå. Ja, det är första gången jag går på morgonen med lilla Jakob. Han ska till skolan. Ha lite lektioner. Lite lektioner, ja, tråkigt. Nej, får se om jag får filma där borta vid tandläkaren. Annars så blir det tråkigt. Jakob har bråttom. Hans tåg går om 2 minuter. Bye bye. Okej, så där, nu är jag snart där för att se om vi filmar där inne. Det här är roliga tandläkare på sig. Jag har inte direkt stört mig så mycket på att ha tandställning. Man tänker inte så mycket på det, utan det är mer så här. Den är den bara här. Okej, så nu är både det. Snyggt, va? Nu har vi klara. Fett nice. Nu ska jag ner. Jag måste ringa morsan. Hon bombringer mig för att hon jobbar i närheten. Så hon ville käka lunch. Hon har lunch precis när jag blev klar. Så nu ska jag ringa henne. Okej, nu är jag med typ morsan. Och vi ska gå och käka lunch, bästa mamma bjuder. Ja, så vi ska käka sushi eller typ någon sushi grej. Hej. Okej, jag har 4% på kameran, men nu är vi till Pampus. Yo. Och vi ska... Samma vlogg. Nej, vi väntar på taxin som Victor ska beställa till oss, men den verkar inte komma och min kamera håller på att dö snart. Men vi får se om den dyker upp. Tjena! Ja, Victor. Yes, perfect. You are beautiful. You're a star. Jag ska vara med i Idol nästa år. Hoppas ni röstar på mig. 'Cause you are beautiful, beautiful, hey. Ba-ba-ba-ba-ba-ba. Show! Är det bra? Är det bra eller? Åh nej, inte sån där. Tja man! Vad är det här? Han kom hem, det var inte kronofogden i alla fall. Welcome to my crib. Very nice. Åh, godis. Här har vi Victors to-do list. Duscha, vlogga, mathem. Här har man fanns det. Jävlar!
Det första Hampus gör när han kommer hem till folk, det är att kolla våra kylskåpet, om det finns någonting att käka. Okej, okay, det här är standard när man ska fota med Viktor. Han stressar som fan man ska komma till en. Och sen så sitter han inte ens klar när man kommer hit. Sitter han på toan och typ skiter eller någonting. Vi kan köra en liten room, vad heter det, house tour. Viktors nya hus. Här är köket, mycket fint. Här är hans arbetsrum. Kontor heter det. Här sitter man och käkar, chillar, tv, chill. Här inne är hans sovrum. Och jag skulle plocka fram kläder till honom, men det är inte gjort än. Här kan vi kolla ut. Här är hans grannar. Tjena! Okej, okay, let's go boys! Vad ska vi köra då? Jag vet inte, jag kör en liten house tour här. Här är hallen. Lite jacke, fin spegel. Här är badrummet tror jag. Oh, fy fan vad det luktar här inne. Toan och du skiter den. Jag gömmer. Så. Lite mysigt badkar. Han har tv. TV över toan också. Dusch. Handbad. Till spegel. Massa grejer. Ja, det var ju typ det. Jag fattar inte de här lamporna, så. Okej, nu är det nice! Jag drog de jävlarna utan mig. Men jag tog lite av Viktors kläder och ska försöka leta upp dem. De är där ute och fotar. Är Abdullah här nu med taxin? Hej då Viktor! Hej då! Ses sen! Nu! Nu går vi! Ah fan! Fast det där kan inte vara den! Okej, nu är det jävligt mörkt ute, men nu ska vi till YouTube-grejen i alla fall. Viktor behövde ju ett inlägg, ett blogginlägg, så han stannade hemma. Men nu ska vi hoppa in i taxin och dra mot Googles huvudkontor. Är det Viktor? Viktor! Nice. Tack. Ja, men det är lite roligt, kolla här. Nu har inte jag lagt upp en... Aj, satan! Vi vill se profilvisning här. Ica. Okej, nu ska vi leta efter närmsta Ica, för vi ska handla lite taco-grejer. Sen ska vi ta en taxi hem till Viktor och käka. Det var väldigt trevligt på YouTube-eventet. Det var inte så många där, men det var ganska mysigt. Bara sitta och snacka, dricka lite bärs och ha det gött liksom. Ah, Hampus, lägg av! Fan! Så nu ska vi i alla fall handla lite goda grejer och sluta. Och dra till Viktor helt enkelt.
I can't help it if I see you smile. Wanna love you, wanna love you. And I felt like it on the first night. I saw it in you. Can't help but fall for you. Falling for you, falling, falling for you. And I can't help think about you. Good, nu går vi. Ta en tomat. Tomat där. Ta. Tomat, ta en tomat. Snåljävel. Ja, betala du då. Viktor vill ha en citron. Vi tar en citron. Okej, okay, betala du. Jag kan betala citronen. Skulle du ha gurka? Ja, tog du gurka. Bra. Ska jag paprika? Paprika, nice. Bra. Behöver vi en? Räcker en? Säkert. Okej, okay, sen ska vi ha lök. Rödlök. Rödlök är nice. Bra, va? Jag har inte tagit en påse bara. Rödlök och, men det spelar ingen roll, så. Det räcker att det är fyra. Vi behöver typ fem sådana. Skån eller? Nej men två sådana. Ja två. Det blir fyra pers. Nej men ta en sån här liten då. Det här är typ en. Ett kilo. Vi behöver två sådana. Nötfärs, hur mycket käkar du? 200 kilo, nej 200 kilo köttfärs. Två kilo köttfärs. För tre personer, ja. Nu går vi. Viktor kommer ju hunnit somna innan vi kommer. Eller kommer inte honom. Jag vet inte. Men han vill ju käka vid klockan tre alltså. Är du hungrig? Ja, ja. Kom. Bra. Grädfel, grädfel, grädfel. Grädfel, grädfel, grädfel. Kolla vad Emil hittar va. Grädfel. Åh oh, jävlar. Riv hela hyllan. Så, perfekt. Grädfil. 30 spänn. Men vad fan ska jag köpa då? Den där, hoodie för 7000 och klagar om 30 spänn. Kolla. Fokus. Yeah. MP, packpojken. Den där ska du inte ha först, för då kommer plasten spräcka. Så. Ja. Nej, det är bra, tack. Tjena. Tjena, hola mi amigo. Hola amigo. What's up? Taco time. Taco time. Taco time. Oh, fan. Är du hungrig eller? Okej, vad händer? Kan så bli till. Nu ska vi laga tacos. Vi har köpt massa köttfärs och grejer. Så är du bra på att laga tacos? Om jag är. Det här är det jag är bäst på. Här är livet. Emils guide på hur man lagar tacos. Tacokryddan nummer ett. Köttfärs nummer två. Sen är det bara kör. Sen är det bara kör. Vad? Fixar ni maten eller? Oj! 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 Vem ska vi slå? Ja, vem ska vi? Vem ska vi slå? Men alltså, gett det här. Okej, Emil, vad gör du? Hacka lök. För er som inte visste så är Emil världsmästare i att hacka lök. Nej, jag tror jag gjorde fel. Kolla hur snabbt det går. Jag vill bara skära lite. Jag vet inte. Har du någon plan? Nej. Har du någon plan, Sickan? Sickan, har du någon plan? Sickan. Du är en gråta. En catch them curse. Tears. Curse. Catch them curse. Så här har kan man lök. Skit fram. Jag börjar gråta bara då. Yes, hörni! En var med i våra tacolag. Jag kan måla in din make. Vi ska se hur mycket Gabriella brukar ha i. Så.
frukost också. Förutom den där lilla Oreo-grejen jag åt. Okej, nu har vi käkat klart. Vad ska vi göra? Vi ska göra chokladbollar. Mums! Så, tallrik. Filmar du? Ja, okej. Okay. Vi ska förklara hur det går till. Man behöver havregryn. Det behöver man. Yes. Hoppas inte det är kapp. En klick smör. Åh, fy fan. Leversocker. Skitbra. Kakao. Kakao. Vad fan? Ja, man behöver margarin. Där, margarin. Ska vi ha hyll den Nutella i chokladbollen också? Nej. Jo. Nej, du vet inte. Ska vi? Nej. Men lägg på att man hoppar. Okej. Okay. Du skulle ju knappt vara med nyss. Smält smör. Man borde egentligen inte smälta smör, för det är det som gör att det blir liksom... Nej, men det ska man inte göra. Står det? Smält smör. Ja, det ska jag göra. Varför skulle du det för? Det är ju det som gör chokladbollen. Det är det som gör chokladbollen. Det är ju efterblivet. Rör ihop socker, vaniljsocker. Vaniljsocker. Ja, vaniljsocker. Det ska man bomba. Viktor! Vad har du? Viktor, vad händer? Ta papper och handduk. Alltså, det är fan! Fan, alltså, Viktor! Det här händer på mig, alltså. Så jävla druttelutt. Det var lite extra. Sådär, nu är vi klara med chokladbollarna. De här boysen har inte hjälpt till ett skit, alltså. Ursäkta? Ursäkta? Nej, vi ställer in dem här i kylen ett tag så att de gottar till sig. Fan grabbar, sluta tjuväta! Mm, skit. Vad bra. De är rätt sakliga. Men det handlar om vin kallade eller vi tar det. Nej, nu har jag tagit det. Nej, jag skojar. Helt okej. Det är ju ganska svart med strykt. Att avsluta vloggen här. Vi ska dra hem och det kommer inte hända så mycket mer. Det är, klockan är typ 11. Tack som fan, Viktor. Tack för idag. Ha det, det bra. Vi ses. Det gör vi. Ha det bäst allihopa. Hej. Ciao.